Flugfiske i stilla vatten är bland det roligaste som finns. Och för regnbågsfiskaren så är det extra roligt när den akklimatiserade fisken, den fisk som har gått länge i sjön, sätter igång och vaka. Men för att den ska göra det så måste det finnas gott om insekter på vattenytan för att de verkligen ska tjäna på att gå upp och söka födan där uppe. Och det här sker faktiskt om man har ögonen med sig under hela flugfiskesäsongen, från tidig vår och ända fram till den första snön. Jag har gjort i ordning 11 stycken torrflugor som täcker in hela torrflugesäsongen. Och de här 11 mönstren har vi använt på Hökensås sedan många, många år med stor framgång. Efter den första frosten så börjar getingarna att trilla ner i vattenytan allt mer. Och det är märkligt, men regnbågen, den kan stoppa i sig hur mycket getingar som helst om den bara får chansen. Och de regnbågar som är verkliga specialister på getingar, de simmar ut i frivattnet och sen så väntar de på att se det här ploppande kraschljudet som uppstår när getingen landar högt uppifrån och bara trillar ner när energin tar slut. Och då kommer regnbågarna som torpeder och så går de upp och tar dem. Därför så är ett bra knep när man fiskar med getingimitationer, det är att försöka slå ner dem i vattenytan så att de riktigt plaskar när de landar. Den här getingimitationen, den är gjord med hjorthår. Det finns i mitt tycke 2 stycken bra material att använda för getingimitationer. Det ena är balsaträ, Rolf Ahlqvist, fantastiska balsaträ, getingar, eller hjorthår. Täcker ordentligt. Nu ska jag försöka binda in flera segment. Jag börjar med en gul bunt hjorthår. 2 lösa trådslingor som man nu drar åt. Styrker upp med några trådvarv. Där sitter de. Sådär, nu har jag gjort bakkroppen. Nu ska jag ta och verkligen pressa bak hårspetsarna. Och nu lindar jag fram bindtråden. Några millimeter så att jag kommer att få en bar midja här. Nu har jag 3 millimeter som är helt bart. Fäster en liten svart bunt. Drar åt. Bak. Nu ser jag på en liten tunn gul rand här framme också. Inte mycket. Ett rejält sjok med svarta fibrer med spetsarna riktade framåt. Nu ska jag klippa den här. Och det jag ska akta mig för nu, det är att klippa av de här spetsarna som sticker ut här fram. För det ska nämligen bli ben. Men den här kan jag faktiskt klippa åt alla håll här. Jag ska klippa ner fibrerna riktigt kort. Spara håren lite grann bakom krokböjen. Tar fibrerna och lägg dem runt bindtråden. Så där. Spännande. Oj, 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 oj. Shh.
Oj, oj, oj. Titta på buken på den här fisken. Helt prickig. Oj, vad vacker. Kanonfisk. Som vilken vild regnbåge som helst. Tack så mycket. Makalöst. Vilken fantastisk regnbåge. Helt underbar. En del regnbågar som uteslutande jagar getingar har lärt sig att känna igen ljudet efter en kraschlandande geting. Därför kan det ibland fungera att slå ner flugan i vattenytan. Enklast kastas flugan ut med snabbt accelererande framkast. För att öka flugans acceleration ytterligare så drar jag antingen fluglinan eller för hastigt spötoppen bakåt just före som flugan landar.